Det är alltid jävligt gött att få det ut ur sig själv också. Ja. Att det gör inte riktigt någon nytta när det bara är i slutet omlopp där. Det måste bollas mot någonting. Klart. Ja, eller annars går det bara ut. Skriva ner eller försöka rita eller så här, överhuvudtaget ventilera det som finns här inne. Jag tror att mycket typ vansinne och nevros och olika grejer är bra om att det inte finns någon ventil för oss. Liksom. Ja. Eller ja, i samhället finns det inte. Eller det gör inte det. Det finns inte riktigt där. Nej, man kan ta sin egna ventil. Man får hitta den själv också. Det hade ju varit något att lära barn vad man ska ventilera eller hur man kan ventilera liksom, istället. Liksom. Eller hur? I skolan. Thank you.
gå i hans spår, det blir ljusare. Thank you.